Alltså vad taskiga ni är. Så himla pinsam. Då har hennes följare skrivit att hon ska hitta oss. Det är en jättebra idé. Ja. Happy birthday to you. Vad är det jag skulle göra det här? Gör det bara. Men vad är det för något? Det är Hubba Bubba. Vad är det för dag imorgon? Lauras födelsedag. Hon vet inte ens. Oj, de spelar för Laura. Nej. Kom igen då, familjen. Ja, det är idag du skulle gå. Vi ska köpa en present. Är du peppad? Ja. Kolla. En orm kanske? Ja. Pappa, vi är på en butik. Ja, men då måste vi testa ormen. Jag känner mig som en ormtjusare. Jag går en till. Harry. Alltså vad taskiga ni är. Så himla pinsam. Men det är mitt jobb. Och vad pinsam. Ja, i och för sig, det brukar jag också säga. Det är typ föräldrars jobb. Hittade du något? Ja, en gigantisk Pikachu. Hon älskar ju Pikachu. Ja, men hon har en Pikachu. Mm, vi har ju en Pikachu i vår klubb. Så den har hon redan. Jag är ju inne på dockspåret. Men jag håller in den. Nej. Och sång. Men hon älskar ju Frost, Harry. Åh, oh, kolla där uppe då. Gjorde du precis? Alltså han märker inte ens dina pinsamheter. Nej, jag vet. Vad var det du såg, Harry? Där uppe. Oh! Den här Elsa-dockan. Oj, den står högst upp. Hon skulle älska henne. Alltså älska den. Wow. Gud vilken bra brorsa du är. Bra spotting. Den här blir det. Ja. Snyggt. Alltså jag har beställt en sån här. På nätet. Den önskar hon sig. Verkligen. En tjej i Kläppen, Iris, som hade en sån här. Och hon skrek och grät när vi skulle därifrån. Hon bara, jag vill ha det, jag vill ha det, jag vill ha det. Ja, så att den här finns redan hemma. Vad gör du för något? Tiden på saker som jag gillar. Vad är det för något då? Det är Transformers. Och så kollade jag lite här. Jag visste inte att Rainbow Friends var så känt så att de liksom gjorde reklam för Gojitsu. Oj, kolla, det finns till och med en green. En till green. En till green. En blå. Och en till green. Gojitsu. Vad är det för något? Men det är typ, de gör typ goiga gubbar som typ bara kan typ stretcha sig. Mhm. Ska vi betala den här eller? Sen är du klar? Oj, vänta. Nu får du nog komma runt hörnet igen. Jaha, vadå då? För jag råkade göra så här med kameran. Jaha. Eller så struntar vi det. Jaha, men struntar du? Jaha! Så här funkar det när vi filmar. Nu vet ni. Vi gör inga omtagningar. Absolut inte. Absolut aldrig någonsin. Men jag känner mig inte klar. Du känner dig inte klar. Nej, men fortsätt titta då. Ja, tack. Då blir det 500. Tack. Vill du ha med rosa? Ja, rosa är bäst. Allt ska vara rosa. Laura får bestämma.
Förutom Elsa-dockan. Ja, precis. Fast den hade hon också i rosa, typ. Alltså, jag läste en artikel om kvalsterbajs. Det började faktiskt med att Johanna berättade om det. Och så tänkte jag, jag måste bli av med alla kvalster som jag har i sängen. Så jag tvättade det här överdraget på 95 grader. Och jag vill vara naken fis. Alltså, det vill du vara. Nej, du ska inte vara naken fis. Och då krympte det. Så nu har jag typ förstört vår säng. Jag vet inte vad jag ska göra. Det kommer att lösa sig. Vi kommer sova ute där. Jag tror att det kommer att dra ut sig. Laura, inte klä av dig. Varför vill du alltid klä av dig? Nej. Jo, men... Men vi ska snart... Mamma, sluta! Åh, treåringshumöret. Mm. Det gillar vi. Treårstrotsen. Den sitter som en smäck. Snälla, kan inte du gå? Laura, vi ska gå ut. Vi bara väntar på att Alma ska komma hem från dansen. Du sjunger. Jag vill inte. Vad är det du inte vill? Nej men, hörru, sluta klä av dig. Vet du vad det är för dag imorgon? Ja. Vilken dag? Det är jag som fyller år. Det är du som fyller år, precis. Exakt så. Nej, pappa. Var är min andra ko? Din andra ko? Ja. Hon tappade sin andra ko. Jaha. Oj. Nu kommer den. Ska du öppna? Ja. Ska du öppna där? Ah! Det är Anna. Det är där. Det är min tröja. Men vad har du på den? Det är hästar. Alma, kom in och klä av dig väskan, för vi ska gå ut på skolgården. Nej men, Laura, alltså ursäkta, du kan inte filma det här. Nej, hon tar av sig allt. Nu klär hon av sig allt. Varför klär hon av sig hela tiden? Jag vet inte. Vi är på väg ut på skolgården för att vi ska träffa en TikTokare. Ja. Du har koll på vad hon heter. Ja, Fanny Josefin. Ja, och vad är det hon gör då på jo, TikTok? Jo, hon har en serie som heter Spring tills du hittar, tror jag. Mm. Om jag inte har fel. Mm. Och då har hennes följare skrivit att hon ska hitta oss. Swedish Family. Så nu ska hon springa och hitta oss. Ja. Så det är lite så här fake, men det ska bli jättekul. Och vi har inte träffat henne innan. Nej. Alltså jag tror inte att det brukar vara fake. Nej, det brukar inte. Alltså jag vet inte vad hon brukar hitta. Vad brukar hon hitta? Nej men typ, ibland är det typ så här staket, vante och typ... En penna. Typ, en penna eller nej, men, eller typ ett elskåp. Ja, och typ så springer hon ut. Okej, men då springer vi dit och hittar våra barn innan hon hittar oss. Eller vad tycker ni? Ja, det låter som en bra idé. Alltså det här ljudet, det här gör mig tokig. Vi bor ju liksom under inflyget till Bromma. Det här är ju som att det ska landa på mitt huvud. Vad sa du? Jag älskar att bo under inflygningen, det är det bästa. Precis det du får klaga på. Ja, på skorna. Men så blir det när man tar sommarsandaler. Det gör ingenting. Kan vi ta bort sanden då? Ja, men då kommer det bara komma ny sand. Va? Ja, det är så. Men... Hörrni, det kommer någon där bakom. Hej! Hallå! Jag har ett uppdrag att jag ska hitta er. Hallå där! Har ni något uppdrag till mig som jag ska leta efter sen? Oj, får vi bestämma nu? Vad roligt. Oh, vad svårt. Är det något du ska hitta då? Laura. En regnbåge. En regnbåge?
Ja, det är en jättebra idé. Ja, då kanske du får springa ett tag. Ja. Regnbåge ska vi hitta. Ja, ja. Vad härligt. Jag vill se. Jag kan springa också. Ska du vara med? Mm. Men vad kul. Då får du springa med hunden. Lite läskigt. Den har varit så tändig. Nej. Ja, den var så tändig, ja. Den biter inte i barn. Den biter bara i mat. Ja. Då springer vi vidare och letar efter en regnbåge då. Gjort i ordning bordet, precis som vår tradition, med alla djur och leksaker. Och vad gör du nu? Nu ska jag sätta ljusen i hennes donut som jag ska ta in till henne. Vi har tre ljus, rosa såklart. Allt ska vara rosa, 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 rosa. Jag hoppas att den inte åker in i någon. Vet du vart man brukar ha såna där paraplyer? Nej. I drinkar. En paraplydrink. Nej, en drinkparaply. Som sitter i en paraplydrink. Men det är väldigt fint att även ha i blåbär och annat. Klockan är 7. Det är dags, hörni. Är vi redo, eller? Ja. Ja, vi är redo. Dags att tända ljusen. De är lite wobbliga, kolla. Oj, den här måste jag fixa. Mm. Ja. Min present också. Ja. Jag vill att de ska få min först. Vi kommer vara helt obsessed med det. Först har vi allas presenter från alla. Vi har ju present. Ja, men alltså, du vet bra vad du menar med. Okej, då säger jag väl Elsa-dockan. Ja. Ja. Oh. Varför gör du snabbt? Innan min hand brinner upp. Vad ska vi sjunga då? Happy birthday. Det är Lara sång. Vad heter den? Happy birthday. Istället för happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Laura. Happy birthday to you. Oj, vilken trött födelsedag tjej. Grattis Laura. Grattis Laura. Grattis Laura, kolla. Kolla, jag har en present. Vill du blåsa ut ljuset? Oj, hon kan inte ens titta. Titta. Blåt ut. Och sen så får du äta den. Och håll det, håll det. Ett ljus. Igen. Oj! Bra tjejer. Kom igen, Laura. Jag vill ha min katt. Katten som du önskat dig. Men vet du vad? Det finns en till present ute vid frukostbordet. Men du fick en Elsa-docka. Är du glad? Ja, men det finns en till present. Ja, vill du gå till den? Oj, oj, oj. Jag har allt tjat om denna katt. För jag är idag. Ja, det gör du. Det är din födelsedag. Vet du hur gammal du blir? Ja. Hur gammal? Inte riktigt. Ja, men precis. Så där, ja. 3 år! Det är lättare att vara 4.
Okej, okay, du kan säga, du kan visa att du är 4, men vi kan säga att du är 3, okej? Okay? Det var svårt att få loss henne. Sådär! Ja, det är ingen röra på Elsa. Nej, det är bara wow, såklart. Jag får inte göra Elsa. Och Laura här. Vilken lite snålis. Testa. Nej, inte då. Laura, ska vi gå och äta frukost? Ja. Wow. Det är party. Partyfrukost för dig. Vill du sitta här? Med den. Alla pappipus. Och pappipus. Ser du, alla dina kompisar står och tittar på dig. Och säger grattis, Laura. Oj, vad är det här för gonti? Din katt. Det är en servett och en fin tallrik. Och kolla här, diskoglaset. Smaka. Smaka. Gubbi, gubbi. Titta här, smaka på den. Var den god? De måste lägga den där. Mm. Ja. Men det är äppeljuice i glaset. Lilla kattis! Lilla kattis! Ja! Pratar och mjauar. Det finns knappt någonstans att gå, Laura. Det är sånt kaos här inför flytten. Yngsta barn i 3 år. Ja. Hur känns det? Det känns bra. Det har varit 3 helt fantastiska år. Fulla med kärlek och massa roliga påhitt och jättemycket skratt. Ja, alltså det här med sladdis. Ja. Det rekommenderas. Alltså man är andra typer av föräldrar. Mycket ja. Coolare. Men ja, jag njuter verkligen av Laura. Ja, mm. Jag med. Mm. Men alltså det känns som att de fyllde 2 igår. Ja. Ja. Och samtidigt har det ju hänt så otroligt mycket under det här året för henne och ja. Med henne. Mm. Ja, men man glömmer ju också bort lite grann för man lever så mycket i nuet med ja. Sina småbarn. Ja, men tänk att när hon fyllde 2 så gick hon portugisisk dagis, pratade portugisiska. Alltså idag bor hon här i Sverige, svensk förskola. Mm. Ja, det var mycket förändringar för henne. Ja, och man märker ju på henne när det blir för mycket förändringar. Ja, hon fattar inte ens riktigt vart vi bor, tror jag, just nej. Nu. Alltså, vi har ju hållit på att packa här för flytt så länge. Mm. Ja, som ni ser, det är ju kaos. Och när vi åkte upp till fjällen, då var Laura så här, bor vi här nu? Ja, hon frågade mig så här, har vi flyttat, pappa? Ja, nej, men så det blir jättebra nu när vi faktiskt ska flytta, inom några dagar, att hon får landa. Ja. Mm, att vi alla får landa. Ja. Mm, vi längtar efter det. Mm. Yes. Men ja, hoppas att ni gillar den här videon. Ja, tack för att ni har kollat. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Ja. Kommentera och ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej då. Hej då.